apropå kvalitetssäkring av data. Och då vill jag hälsa Johan Nilsson välkommen upp på scen. Validering, eller rättare sagt verifiering. Snygg övergång, va? Mm. Och Johan Nilsson, bekant för många, miljöanalytiker vid SLU Artdatabanken. Varsågod. Tackar. Ja, jag kan ju fylla på lite det som Thomas sa här, som han inte känner till då. Men om man tittar på de som rapporterar opportunistiskt fortfarande, de använder framförallt datorn hemma. Där är medelåldern 60 år. Tittar vi på de som rapporterar med checklistor som man mestadels gör ute i fält i mobilen, så är medelåldern 40 år. Det kan ni fundera på. Om vem som helst kan rapportera, kan man då lita på fynden? Det här är ju väldigt vanlig fråga som man får när man berättar om artportalen för de som inte är riktigt insatta i vad artportalen är, eller man berättar någonting sånt. Och det är ju någonting som juristerna ställer sig när de ska värdera eller titta på när någon överklagar ett avverkningsärende till exempel. Kan man lita på fynden som finns i artportalen? Och hur är den där? Och det tänkte jag prata lite om. Vad är kvaliteten på data i artportalen? Mellan tummen och pekfingret kan man säga. Per Flodin pratade tidigare om den här fjärilsinventeringen i Sörmland. Och det omfattade ungefär 50 000 fynd till slut som man gjorde. Och man använde i slutändan allt utom en halv promille av fynden. Och det intressanta var att man gjorde om samma sak i Östergötland några år senare. Och med ungefär samma datamängd. Och återigen hamnade ungefär på en halv promille som man inte ville använda. Så att fynden i artportalen är ju oerhört många som penetrerar. Oerhört många som använder, ritar kartor och tittar på. Och man kan säga att ju fler människor som tittar på ett datasätt, ju bättre blir det. Och särskilt om man i artportalen då kan ge... Man kan ge kommentarer till rapportören via fyndkommentarer. Man kan kommentera bilder om det är någonting fel. Och 97% ungefär av de här 90 miljonerna i artportalen är rapporterade av en ideell allmänhet. Så att bara 3% är betalda av stat eller kommun. Och alla de här nu som använder artportalen vill ju att det här ska vara rätt. Och jag ska visa lite andra bilder på det här, ska vi säga. Vi har den här som vi brukar kalla för validerings- eller verifieringstratten. Högst upp har vi då allmänhet och forskare som rapporterar, men även myndigheterna rapporterar. Och det är väldigt många myndigheter tror att mina data, de här kan vi validera direkt för de är ju rätt. Men hur många har tittat på inventeringsdata? Det kanske är 2 personer. Det kommer att finnas massor med fel i de där. Och de kommer vi upptäcka i den här. Först har vi en teknisk kontroll som tittar på att man inte rapporterar några felaktiga data. 31 april till exempel, eller att fyndet är gjort i Sverige. Sen har vi en kontroll enligt fyndregler, det vill säga är den här arten sedd här? På många artgrupper då så är den sedd överhuvudtaget i den här landskapet till exempel. Då blir det en feedback tillbaka till rapportören. Du kanske ska kolla lite, men den här är aldrig sedd här förut. På fåglar till exempel så har vi mycket noggrannare. Vi har som periodregler. En lövsångare kan man se nu ungefär. Går bra att se lövsångare. I mars kan man inte se lövsångare. Då kommer systemet säga till att den här får nog kolla igen. Men sen har vi den här i mörka här, publik exponering. Och det här är en fantastisk... Där alla fynden då penetreras oerhört hårt. Och i slutändan så har vi en expertvalidering som jag ska komma in lite mer på. Där vi då har, men all validering i artportalen i stort sett sker ideellt. Det är ideella som rapporterar och det är ideella som också validerar. Vi har 90 miljoner fynd i artportalen idag. Och ungefär 5 miljoner är validerade. Det är 6% av alla fynden. Och det här ligger ganska stadigt de sista 10 åren på ungefär 6%.
Så förra året kom det in 7 miljoner fynd, men det är fortfarande 6% validerade. Så att det fortsätter att valideras. Men det är ju väldigt, väldigt heterogent. På fåglar så finns det ju en organisation sedan 70-talet som validerar fynd. Och där ligger det ungefär på 6,3. Och i och med att det är så mycket fåglar så slår det igenom så att det blir liksom 6% oavsett. Förra året rapporterades det 450 000 kärlväxter. 12% är verifierade. Men här handlar det mycket om att man vill säkra upp fynd för landskaps- eller för atlasinventeringar och olika projekt. Man vill att det här ska vara... För är fyndet verifierat, då kan man nämligen inte ändra på det. Då kan inte rapportören ta bort det längre. Så där har man använt ganska mycket och sätta en flagga på fyndet att det här är rätt och då kan man inte heller ändra det. 21 000 trollsländor, 1% verifierade. 62 000 svampar, 3 promille validerade. Så här har det inte kommit igång, det är inte lika många som gör. Så det är ganska mycket arbete att bygga upp de här valideringsorganisationerna som då kan validera. 5 000 mossor, 9%. Är det Niklas Lundell som jobbar hårt? 8 500 lavar, ingen verifierar det här. Är det ingen som tittar på det här? Men hur mycket behöver valideras då? Ska allting valideras? Vi hörde Thomas här prata om talgoxar. Behöver man validera det? Nej, det är nog för mycket jobb. Om vi tittar på det som rapporteras mest på fåglar så är det faktiskt så, även utan checklistor så var talgox i topp. Så det blir bara ännu mer talgoxar nu. Men om vi tittar på de här 10 arterna så är det är ju inte en enda en som behöver valideras i princip. Utan många tror ju att artportalen innehåller bara massa ovanliga, sällsynta saker. Men det kan inte vara mer fel än så. Utan 95% av det som finns i artportalen är vanliga svenska arter. Och det är inte bara fåglar, det är alla andra arter också. Tittar vi på kärlväxter. Det här är det som rapporteras mest förra året. Och det som är lite roligt här, det är ju knärot. Det är en av Sveriges vanligaste växter. Kunde man tro. Men det här är ju för att påverka skogsbruket. Och hittar man knärot, ja, men då blir det mycket svårare att hugga ner skogen. Så att, jag vet inte hur många det är som går ut i skogen och letar knärot och rapporterar knärot nu för att det inte ska avverkas. Men alla andra är ju vanliga svenska arter. Blomsterlupin nummer 9 där, det är något som har kommit in via IAS, alltså invasiva arter. Det rapporteras väldigt mycket lupiner nu för att de ska då åtgärdas. Tittar vi på fjärilar så är det vanliga fjärilar utom den där då. Väddnätfjäril. Och här är ju, jag brukar säga 97% av alla fynd i artportalen är ju vanliga svenska arter. Och det är de som ligger i topp också. Men här och 93% ungefär av fynden är betalda av myndigheterna. Och det här är biogeografisk uppföljning och åtgärdsprogram för väddnätfjäril i Uppsala län. Helvete var man har kört in väddnätfjäril. Det måste ju finnas överallt där. Det är otroligt många fynd. Så det här är egentligen första gången som myndighetsdata faktiskt träder fram. Vi har två saker också som vi släpper nu som finns att använda. Två nya funktioner. Vi håller på att uppgradera artportalen med en ny teknik. Det är dags att göra det. Den förra tekniken är ungefär 12 år gammal nu. Den som är, så det är dags att börja om nu från början. Fyndregler.artportalen.se. Där ligger alla de här reglerna då för vad som är för att kunna identifiera arter som är udda. Det är också feedback för rapportören. Den ger tillbaka då ett svar att den här kanske du ska titta lite närmare på. Den här är inte så vanlig just nu.
Och det blir också ett filter för verifierare. Vilka arter ska jag titta på? Vilka arter är det intressanta? Och sen har vi också byggt en ny modul då för verifiera fynd. Och det här är ju framförallt framdrivet av IAS. För att man ska kunna verifiera alla de här jättelokerna då, som inte är strandkvanne. För att man ska ta bort rätt arter. Jag tror jag var klar där. Tack, tack. Stort tack. Då är boken och myggmedlet ditt och en påse. Mark, har vi frågor? Det har vi. Lite en fråga från en validerare. Det är mycket svårt att validera utan bild eller dylikt. Finns det några tankar kring hur vi utvecklar detta? Vi har ju en validerings- eller verifieringsklass som då är att fyndet är godkänt baserat på rapportörens uppgifter. Det vill säga, jag tror på den där rapportören. Det är på rätt plats vid rätt tid och så vidare, så kan man köpa det där fyndet då. Hade det varit någon annanstans, alltså någonstans där den inte borde finnas eller en tid där den inte borde finnas, då borde man inte godkänna den där då. Men då är det på goda grunder så kan man godkänna det. Och det är väl en lite lägre grad av verifierad klass då. Men det är ju det enda man kan göra. På fågelsidan så har man ju då raritetsblanketter där man får fylla i ett tresidigt formulär hur allting man har sett och inte sett och vilken kikare man hade och hur många gånger man har sett den här arten förut och hur många år man har varit skådare. Ja, du har kanske skrivit några sådana. Inte? Du hittar aldrig något? Ja, nej. Men det där är lite intressant. Men om jag får bryta in så är det här är ju lite intressant. Kan man låta algoritmerna jobba och hitta oss opålitliga? Alltså jag tror att vi har ju 90 miljoner fynd i artportalen och jag tror att man kan låta en AI-motor räkna ut hur udda saker är. Och kan man sätta ett udda värde på alla fynd, då kan man också räkna ut vilka som ser för mycket. Kan du sluta titta på mig så här? Ja, det är roligt. Jag kan bara säga till publiken att det här har jag och Johan pratat om för länge sedan. Ni vet väl att det är han som är liksom motorn bakom, idéskaparen bakom era artportalen så här. Glöm det här med så här ögon och trianglar, det är här. Det är hit ni ska titta när ni tänker att vem är det som kontrollerar oss egentligen? Men vi kan ha någon seriös fråga också. Ja, vi kan ta en sista fråga också. Du var inne lite grann på det att Artportalen innehåller ju en massa dataset som kommer från myndigheter och så. Eller ideella organisationer för den delen, landskapsflora och sånt. Och de har väl validerats i förväg. Så borde det inte dra upp siffrorna? Nej, vi ska inte validera dem i förväg. Därför att de har lika mycket fel som alla andra datakällor. Man ska inte tro att sina data är rätt bara för att de kommer från en myndighet eller för att någon duktig inventerar. För att fel finns överallt. Det finns hela tiden. Omedvetna eller medvetna fel som blir kvar. Därför att det är för få personer som har tittat på dem. Man har använt dem på för vi hade till exempel våtmarksinventeringen körde vi in i artportalen. Och då fick vi rätta upp 5% av alla fynd. För det var så mycket konstigheter i det där när vi väl exponerade det för en väldigt kritisk publik då, som hittade en massa konstigheter. Så att det finns fel i alla datasätt. Ja, där. Ja, jag tror jag är där bara dog det. Mina tankar flög iväg. Och det betyder ju att det är dags för fika. Men du ska få en snabb. Du får bara ge ett kort svar, för nu är vi klara här. Alltså, särskilt riktat till de som faktiskt professionellt sysslar med artdata. Ska vi skippa ordet validera? Du hade ju det här titta på rubriken. Ja, alltså, är det verifiera vi ska ägna oss åt? Ja, nu ska vi kalla för verifiera. För skriver man validera i Word, då blir det så här understryket. Den fattar inte vad det är för någonting. Ja. Nej, men allvarligt talat, så det är mer internationellt. Verify, det används internationellt. Så att vi ska försöka gå över till att använda verifiera istället för validera. Då bestämmer vi det här och nu. Nu kör vi med verifiera. Tack så jättemycket.